Hejsan, Johanna Wiberg här, damlandslagets kapten. I helgen är jag här och kollar på massa härlig USM-handboll och ska vara prisutdelare. Det växer en massa härliga goa minnen när man ser så många duktiga ungdomsspelare. Tumbas damjuniorer blir de första svenska mästarna 2012. Nu ska vi ut och prata med guldhjältarna. Vinnare USM för damjuniorer 2012. Tumba har precis vunnit SM-guld. Och jag skulle säga att det var ett ryck precis i början av matchen som gjorde det. Och du gjorde Therese Ahlqvist. Du släppte in ett mål första 9 minuterna. Vad var det för urladdningen ni hade innan egentligen? Jag vet inte. Det är final och det går alltid att tända till. Det är en final mot Skåne. Final är final. Och i det där rycket så gjorde du 4 av era 7 första mål. Hur hade du laddat innan? Nej, men det är klart man taggar till. Det är vårt sista SM. Då kör man bara. Då gör man allt man har. Så. Svenska mästare 2012. Hur låter det? Svenska mästare för A-pojkar, Lugi! Lugi vinner! Efter ett galet Skånederby i Stadium Arena i Norrköping så är Lugis 95-er mästare i A-pojk. Och i första halvleken, på de första 20 minuterna, så gjorde Simon Jeppsson 5 av Lugis 9 första mål. Ja. Hur känns det? Hur stort är det? Ja, det är helt sjukt och helt underbart. Det är det största vi har varit med om. Det är helt sjukt alltså. Och vänstersexan, lagkaptenen, artisten Rasmus Björkqvist. Vilket drag ni hade på läktaren. Hur mycket hjälpte det er? Så jävla mycket. Det var stor del till att vi vann. Dels att vi är så duktiga, men också dem. De har varit med oss hela LSM-et nu och det känns så jävla skönt på. Du är lite hes. Ja, men vad fan, man får ju skrika lite. Gubbar, där har ni kameran. Ge oss ett guldvrål. Ja! Yeah!